Vi tar ju det här seriöst nu med gäddfisket, så nu ska vi upp i ett träd här och spana in lite gäddor. Se om vi kan se dem. Ibland måste man ta ett steg tillbaka för att kunna ta 2 steg fram. Det vi försöker göra nu är att försöka få denna filmen och vara lite mer episk än den kommer vara. Jag är helt säker på att vi kommer blanka idag. Så om ni inte ser när vi blankar så klicka bort nu. Idag så kommer vi köra förleks- och efterleksfiske. Gäddorna här, de har typ lekt, en del har lekt och en del har inte lekt. Så förhållandena är extremt svåra. Och dessutom så är denna sjön extremt svårfiskad. Så vi kommer få vara glada idag om vi får en fisk, eller möjligtvis 2. Då är vi glada. Men det här är första gången som vi till galant använder vår nya båt då. Det är en Escape 165 Alumakraft. Och det bästa med den båten är att den har en vindskydd, en ratt, och det hjälper oss för att inte bli blöta. Dessutom så är den tillräckligt stor för att få plats med mycket saker. Men samtidigt så är den tillräckligt liten för att kunna rampa på sådana här naturramper. Så du får i den nästan överallt och den är rymlig, vilket är perfekt. En riktigt bra grej med nya ekolodet här är att vi kan ha autochart live. Och då startar man genom att göra så här. Så vi kan spela in egna djupkartor och som kommer att hjälpa vårt fiske väldigt mycket, tror jag. Vi kommer börja i en ganska stor lekvik här. Vi vet inte riktigt, antingen så är de här eller så är de inte här. Så vi kommer inte nöta här jättemycket, men vi ska testa några kast. Och det som vi kommer börja med är en sån här jigg, och det är ungefär 1 till 2 meter där. Så det passar perfekt att köra en shallow skruv och köra shallow riggat. Och det som är coolt, detta är en fat nu, så det är nytt för i år. Och det är att de är transparenta. Så det kan vara hett i vatten som det är ganska högt fisketryck i. Men även när det är lite sol på himlen som det är just nu så skimrar den extremt mycket i vattnet. Och det tror jag kan vara hett idag. Så det testar vi. Vi kommer att märka rätt snabbt om det är gäddor här inne eller om de är utanför viken än så länge. Så vi kommer göra några drifter och se helt enkelt om vi ska nöta vidare här inne. Och jag börjar med en flatnose i Crystal Perch-färgen för att på våren kan det vara riktigt bra med lite mindre beten när gäddorna är riktigt feta och inte orkar äta upp de största betesfiskarna. Det ska jag prova nu. Ja, nu fick Filip en liten stor gädda här. En liten stor gädda. Den var inte att leka med. Den var ju Filip. Nej. Andra kastet, så det verkar ju finnas lite fisk. Det gör det ju. Tog på en regnbåge här, klarvattensvärd. Släpper i den här. Kolla en puff. En fisk på. Det verkar vara lite gäddor här. 2 stycken nu. Vi har haft någon efterföljare också. Ja, det var inte den biggest heller, men det är ju en fisk. Det är ju en gädda. Vi blankar inte. Jag blankar inte! Du och Filip kör med flatnose, den lilla, och jag kör med den stora. Men jag tänkte ta metagenom sen, så får ni fortsätta ta de där som har gäddorna. Det måste du vara nöjd med. Ja, vi måste väga den här. Och så ta hem den, Kenneth. Ta hem den då. Hejdå. Fick den åka hem. Inget blank idag. Nej. Det gick bättre än vi trodde. Jag blankar inte. Nu har vi driftat ut här till öppningen av viken och fick en gädda. Kom och smackade på. De är stora då? Ja, nej. Inte än så länge. Men vi har haft efter en Big Mama en gång. En gång? En riktigt fin gädda. De hängde efter på Tobbes Hotpike.
Men det ska vi göra är att vi ska åka tillbaka dit strax och försöka fånga den igen. Ja. När du krokat av den. Oj! Han dog ju. Den här gäddan är nog på väg in i viken här, för den är inte lekt. Den är olig. Och Filip är efter. De är här. De är i med den slappt. Så nu tar vi en stor olekt. Om vi har tur så kan det stå en stor jäkla gädda här ute som inte har lekt än. Kan det göra. Så den tar vi. Det är riktigt busväder här med. Det börjar snö och regna och blåsa. Så nu tar vi en stor sen. Det fortsätter rugga och nu har jag på en riktig bäst här. PB för idag. Tog på en transparent regnbåge. Och de verkar stå, vi måste kasta precis in till vassen. Står de precis tryckta mot vassen här. Och sen så får man fiska sakta, sen blir det stenhårda hugg. Denna var tyvärr utlekt. Nu bara hoppas jag att det kommer en stor här snart som inte har lekt. Det är bara att fortsätta nöta på. Då bara fortsätter vi, kör sakta med båten jäms med de här vasserna. Och sen så högg det på en jag skulle inte säga att det är en stor gädda, men det är största gäddan för idag. Och som svalde betet med bad intentions. Ja, alltså, titta på detta. Den total inhalade flatnosen. Regnbåge. I regnbåge, transparent regnbåge. Det var sjukt. Det var ju. Jag blankar inte idag heller. Ingen blankar inte. Det är mycket sik och siklöja i denna sjön. Och inte en enda regnbåge, vad jag vet. Men de vill ändå ha denna lite transparenta. Och här är den. Jag håller fram den så ser den lite större ut. Den har lekt som ni ser här. Den har trasiga fenor och är smal. Så vi släpper i den och sen så får den återhämta sig. Så plockar vi den om typ 5-10 år så kan den väga typ 12, 13, 14 kilo. Och sen så bara fortsätter vi nöta här längs med kanterna. Hoppas, jag har sagt det hela tiden, men hoppas att vi kan få någon gädda som inte är ute i jakt. Den tjocken. Hoppas här nu. Håller tummarna. Alltså, som ni ser på den här gäddan då har den lekt. Den har sträckta fenor. Nej, men här ser ni då, jag fick en gädda nu. Den har blivit biten på skallen, eller nacken och på kroppen här. Och så gör de stora gäddorna med förbannade på de här små. Som är för jobbiga. Jo. Där går det för han. Så går det för han. Nu släpper vi han här då. Är ni beredda? Ja. 1, 2 och 3. Jag stack den. Det är bra. Hur gjorde du, Filip? Hur gjorde du? Ja, jag kastade ut. Så vevade jag. Sen höjde den. Det är bra. För det var inte så mycket mer än det. Det var inte lätt. Nu har vi åkt runt här i ett antal timmar och fiskat av kanterna, vasser och sånt. Och det har gett en del fisk faktiskt, men för mestadels småfisk. Så nu tänkte vi att vi åker ut till lite djupare vatten här och försöker leta upp lite betesfisk. Förmodligen större gädda än 3 hektar som vi har fått innan då. Kan bli coolt det här. Nu vill vi se om vi hittar något här. Här har vi då ett rätt så rejält betestim. Som vi kan se på sidescannen där. Så nu svänger vi upp här lite vänster så ska vi se om vi kan få in det på 2D-lodet. Och där kommer det ett till stim. Men inte samma kanske. Det verkar vara lite betfisk i området så det lovar ju gott det här för gris. Kolla, nu kommer det snart. Jättemycket abborre. Där! Nu har vi ju stimmet där på vänstersidan igen. Då ställer vi oss här, ankrar vi upp och så kastar vi runt här. För här har vi stim då och rovfisk. Det är rätt klart och tydligt. Och här kommer betfisken in. Och där är en gädda. Tar vi ankrar med min kåtan, men egentligen så behövs typ inte det nu för att det har gått från att vara typ storm
regn till att vara, det blir en ganska fin kväll med typ inga vågor och sånt. Men som såg nu kommer vi köra pelagiskt här. Det var ungefär 9 meter djupt och betefisken såg vi stod på ungefär 7,5 meter. Så det jag ska göra är att jag ska byta från denna flatnosen som var shallow-riggad till något som går lite djupare. Och sen tycker jag om när jag kör pelagiskt att köra med något litet större bete för att det är lite mer, då kan de se det från lite större avstånd. Så då sätter jag på en fatnose i gäddfärg och detta är 10 grams huvud. Och jag såg att betefisken stod på ungefär 7,5 meter ner. Så då vill jag fiska den ungefär 2 meter ovanför betefisken. Så då kommer jag fiska med den, när det kommer gå ungefär 4 meter, 5 meter, vilket blir perfekt. Och sen så tror jag, eftersom det är fortfarande ganska kallt i vattnet, det är ungefär 7 grader. Och då är de inte riktigt aktiva ännu. Och om vi nu ska få en förleksgädda, om det är någon här som inte lekt ännu, då gäller det att veva så sakta som möjligt tror jag. Så det är min plan, ska jag testa. Jag ser Filip stå på ett stort jäkla huvud så han ska köra lite djupare och förmodligen lite snabbare. Ska vi se vad som levererar. Sakta och lätt huvud eller Filips stort huvud och veva lite snabbare. Som ni ser här är betesfisken. Förmodligen så är det massor med mött eller någonting. Det kan vara bara mycket stort tryck på botten. Jag tror det är mött. Men här ovanför så är det jättetydligt att det är en gädda som står där och väntar på att den ska hitta ett bra tillfälle och äta den här betesfisken. Så jag tror att detta stället kan leverera. Det blir spännande att se. Det blir coolt det här. Bleke. Då tar vi en stor då. En gris. En riktig stor en. Större än 3 hektos. Ja, kanske. Ja, vad händer? Filip har fisk. Nu är det en fisk här som kommer. Han har en bättre fisk. Är det bra eller? Du ser direkt när vi kommer ut här på djupa vatten, du slipper de där 3 hektosarna. Edvin, tar du hovar? Ja. Nej. Ja, den är ganska grov men den är inte så stor. Hyfsad i alla fall. Först mitt första fisk på den nya Fatnose Transparent. Fatnose Transparent Pike. Vilket hugg! Där ser man den på sidescan också. Tar vi den här. Så. Fet var den. Ja, va? Lilla jäklen. Fin gädda. Som tror inte har lekt i alla fall. Nej, det är bra. Tjock och fin. De som inte lekte, de står här ute. Och inte in till vassarna. Så i med den snabbt och sen så fortsätter vi nöter för det kan vara huggperiod. Jajamän. Släpper vi den. I med han. Han var pigg ju. Där är han. Kolla. Han högg på propellen. Kolla vad häftigt det. Jag såg ett eko här nere. Jag vet inte om man kan gå tillbaka kanske. Ja, det var ett ska vi se här. Ett eko här borta och då tog jag min jigg här, sänkte ner och så höll helt blickstilla och så kom gändan upp och bara smackade på. Blev hur förvånad som helst. Och det var en 3 hektar sen. Nej, jag får ju inga stora, men det var en gädda i alla fall och det var häftigt. Kolla på grisen alltså. Den är PB. Den är massiv här. Är det din största gädda då? Ja, en bland de största, mina största är det. Det måste du vara stolt över. Ja, rätt så. Det måste du bara ta hem, Kenneth. Får göra det. Nu verkar vi ha hittat melodin för dagen här. På typ 15 minuter har vi fått 3 fiskar här ute pelagiskt. Nu är inte min och Edvins så jättestora. Den väger väl kanske 1 kilo om vi har lite tur. Men alltså, de står ju här så det är bara att fortsätta nöta. Och sen hoppas på ännu mer fisk. Och jag gjorde som Filip. Jag satte på en transparent mött, men sen så satte jag på ett 15 grams huvud och ett litet bly där framför så det blir typ 20-25 gram.
fisken är sagt nära botten så bara smackar det till på droppet. En sån här stor. Men i med den. Och sen så tar vi en till. Stor. Det var en huggperiod där borta på slutet så vi tog lite fiskar men efter det så fick vi ingenting mer. Och nu börjar solen gå ner här så vi hade tänkt att ta och traila upp och åka hem och ladda för ny sjö imorgon. Hoppas på mycket större gäddor och det är bra. mer fisk.